return to a galaxy far, far away. Samma år som Jedins återkomst visades på biografer över hela världen var det samma år som Michael Jackson dansade Moonwalk till Billie Jean, Carola Häggkvist sjöng Främling, Chevy Chase skulle ta sin familj på semester genom USA och hela världen farade för ett kärnvapenkrig. Året var alltså då 1983 och Sverige skulle arrangera sitt första VM i styrkelyft som skulle hållas i Skandinavium i Göteborg. Svensk styrkelyft var på en otrolig uppgång och två stycken av dem som tillhörde landslagstruppen 1983 var världsmästare från fjolåret. Stefan Entis och Kenneth Mattsson, Sveriges två första världsmästare i styrkelyft. Kenneth och Nentis var visserligen inte de enda starka kandidaterna till världsmästartitlar. Sverige hade flera kandidater som var mer än dugliga för att vinna världsmästerskapet. Ett svenskt landslag för herrar har aldrig varit så bra som det var 1983. Man kom tvåa i lagtävlingen bakom USA. Sverige fick två bronsmedaljörer, två silvermedaljörer och tre världsmästare. 80-talet var minst sagt ett fantastiskt år för svensk herrlyftning. Man plockade medaljer på EM och VM gång på gång på gång. Sveriges herrar gjorde minst sagt ett duktigt avtryck efter sig på 80-talet och damerna var på god väg. 1986 arrangerade Sverige dam-VM i styrkelyft och 90-talet skulle komma att bli damernas stora era. 1991 blev Susanne Tussen Formgren Sveriges första världsmästarinna i styrkelyft. Samma år arrangerade Sverige igen ett VM, denna gång i Örebro och Örebro Kraftsportklubb stod för arrangemanget. Den tog det inte mer än ett par år. 1993 arrangerade Sverige VM igen, denna gång i Jönköping, för både damer och herrar. Men det går inte att sticka under stol med att damerna var Sveriges flaggskepp på 90-talet. Herrarna var bra, men någon världsmästare fick man inte på herrsidan under 90-talet. Damerna däremot stod för en hel del guld. En av dessa som stack ut lite mer än de andra kanske var då Lisa Sjöstrand. Hon tog på tre år tre EM-guld, tre VM-guld och vann World Games. Ingen annan svensk har lyckats med en liknande bedrift. Det har nu gått 25 år sedan Sverige sist arrangerade ett öppet världsmästerskap i styrkelyft. Men nu 2018 är det dags igen. Och Sverige som då är värdnation skickar givetvis en stor grupp till världsmästerskapen. Den högst rankade på startlistorna i den svenska truppen är Alexander Eriksson. Alexander har gjort rent hus på den internationella scenen som junior. Nu gör han sin första internationella styrkelyftstävling som senior. Och i fjol vid motsvarande världsmästerskap för juniorer så vann Alexander storartat och satte dessutom nytt juniorvärldsrekord i totalen. Alexander är inte bara den svensk som är högst rankad inför världsmästerskapen kommande vecka. Han är den som har gjort flest vilkspoäng i Sverige någonsin. Så för att enkelt gå ut som jag gick in på en Star Wars-referens, hjälp oss Alexander Eriksson, du är vårt enda hopp.